Let's rage. I knew you were, you were gonna come to me. And here you are, but you better choose carefully. Cause I'm capable of anything, of anything and everything. Hej på er allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska jag göra en chitchat, get ready with me. Jag ska alltså sminka mig och göra mig i ordning. Eller sminka mig. Och ni får vara med helt enkelt. Så prata väl lite, eller jag pratar. Och ha det lite mysigt bara. Så ja, jag ska sminka mig inför att spela in videos idag. Så vi sätter igång. Visst ja, en primer är bra att ha. Jag börjar med Max Factor's Facefinity Primer. Som är ganska ny införskaffad och måste säga att jag tycker väldigt bra om den. Jag har ingenting ont att säga om den än. Alltså jag märker att sminket sitter bra och det känns bra helt enkelt. Och ignorera alltså färgen på mina naglar. Jag är inte nöjd med den. Jag är inte nöjd med färgen på mina naglar. Detta är ett sånt nagellack som såg ut som en annan färg i själva nagellackspaketet. Men när man tar på det på naglarna så blir det den här rosa färgen som jag verkligen inte gillar. Typ skrikrosa. Den så mavrosa färgad ut. I själva paketet. Ja. Yeah. Whatever. Sånt får man leva med. Nu kör vi lite foundation. Detta är Isadoras Wake Up Makeup Foundation. Och så använder jag som vanligt Real Techniques svamp. Och jag råkar alltid ta för mycket foundation. Jag har verkligen ingen känsla för hur mycket man bör ha. Men jag kanske lär mig till slut i alla fall. Videosen jag ska spela in idag är, ska vi säga, jag ska spela in en video med Chiquelle. Visa ut några plagg. Och ett av plaggen har jag faktiskt på mig just nu. Jag tycker jättemycket om den här tröjan. Så jag ska spela in en haul-video av något slag. Men jag tänkte kanske göra det till en sån här lookbook-video istället. För att spice upp det lite kanske. Det är bara 4 plagg, men jag kanske ändå kan göra det till en lookbook istället. Så blir det kanske lite roligare. Den här foundationen var lite mörk. Eller? Nej. Det känns bara som det. För att, alltså grejen är att jag har brun utan sol, men det försvinner så himla fort från mitt ansikte. Men nu matchar jag egentligen ansiktet kroppen. Så att det kanske var rätt färg ändå. Så. Jag tar L'Oréal Paris Perfect Match Concealer, som är en sån här perfekt liten mackafjär, va? Så tänkte jag lägga det under ögonen. Den är väldigt, väldigt ljus nu och jag behöver ju täcka lite finnar och sånt. Så hur ska vi lösa detta? Jag orkar inte hämta en annan concealer, så jag täcker finnar med en ljus concealer. Det får vara så. Det är ingenting, känner jag. Jag vet inte om ni ser det på kameran, men jag har ett jättekonstigt utslag precis här. Jag vet inte hur det har kommit, men det var typ en vad ska man säga? Det var en finne först. Eller först var det typ en pormask som jag glömde. Sen blev det som en finneböld. Fresh, men ja. Och sen så blev det efterhand, har det blivit liksom jättetort. Och det känns typ som ett skrapsår när jag rör det. Och det är typ som ett utslag. Och grejen var att jag använde en ny produkt på den. Alltså som ska vara så här finneborttagning typ. Och jag är rädd att det kanske var den produkten som liksom torkade ut huden helt och hållet. Och i så fall bör jag kanske inte använda den produkten igen, för att det är inget fint utslag kan jag säga. Det har börjat försvinna nu igen, men det var inte fint för några dagar sedan. Visst ja, jag vill ta lite
läppbalsam bara för jag ska ha ett matt liquid lipstick sen. Och det hade inte varit vackert på dessa chapped lips. Chapped lips ska jag säga. Så jag preventar det med lite lip balm. Varför pratar jag typ massa engelska? Nu ska vi sätta detta och jag använder ett puder jag hatälskar. Detta har jag pratat om i en halvvideo. Detta är Airspun Loose Face Powder som är väldigt bra men det luktar... Alltså jag önskar ni kunde känna doften. Det är så vidrig doft. Det luktar verkligen typ... En tant som inte vet vad lagom är. Och typ har köttat på sin tantparfym. Okej. Okay. I need to... Alltså jag måste verkligen typ förbereda mig mentalt innan jag använder detta. Men det är ett bra puder. Det är det som är grejen. Åh, gud. Hur kan de som skapade detta puder bara känna okej, denna doften, den blir ju helt perfekt. Det är inte det att det luktar lite heller, utan det är bara det att det luktar så otroligt mycket. Nu tänkte jag lägga lite contour med mitt Hoola bronzer. Om jag kan ställa min spegel på något sätt. Jag sitter i soffan så det är lite kuddar och sånt jag får ställa det på. Så... Nej, det går sönder igen! Driver du? Ni vet att mitt sånt här Hoola bronzer hade gått sönder. Och nu har jag lagat det igen genom att göra så här. Ni vet, använda typ... vad heter det? Handsprit och så och blanda och ställa in i frysen och det funkade, men nu har det tydligen gått sönder igen. Men så jag lägger lite här under kindbenen, lite upp här. Det ser så himla mycket ut på kameran. Det ser inte lika mycket ut i spegeln. Så jag litar på spegeln. Fast egentligen borde jag lita på kameran. För det är den jag ska... Det är ju den jag sminkar mig inför liksom. Men. Så. Dags för lite rouge. Och jag kör Frat Boys blush. Eller The Balms Frat Boy blush. Rouge. Och så tar jag en väldigt liten penselborste till detta. Jag har börjat gilla att ha en liten pensel till just rouge. För det blir lite för mycket för mig. En annan video jag skulle vilja spela in idag är en storytime-video. Men saken är den att jag kommer verkligen inte på någonting jag kan berätta liksom. Alla säger typ, jag bad om tips igår på min YouTube-instagram. Och då är det typ, alla skrev att jag ska berätta spökhistorier, alltså saker jag har varit med om. Men grejen är den att jag har inte varit med om någonting sånt. Jag har inte varit med om någonting övernaturligt. Jag tror dock på spöken, det gör jag. Tror på andra. Och sådär. Men jag har inte själv varit med om någonting. Så jag kan ju inte göra en sån storytime. För då ljuger jag. Så jag får liksom komma på något annat. Många av er skrev bara en läskig eller häftig grej du har varit med om, typ. Och jag känner bara... Jag har inte varit med om någonting häftigt. Fast det har jag ju säkert, men... Jag vet inte om jag kanske bara är lite för hård mot mig själv, för jag tänker typ att nej, men det är inte intressant att lyssna på. Men jag har inte varit med om någonting sådär, oj vad det blev highlighted på näsan. Lugna dig Maria. Ja, jag vet inte riktigt. Jag kanske är för hård mot mig själv och liksom, nej det är ingenting som är kul och...
lyssna på, men jag vet inte. Jag använder Milanis brow color och tänkte fylla i mina ögonbryn. Och sen så använder jag Sigmas small angle brush som vanligt. Bästa ögonbryns penseln, ursäkta. Det är många som bara, det heter inte penseln eller cykeln eller nyckeln. Men så säger vi i Skåne, eller i alla fall här där jag är ifrån. Kanske inte i hela Skåne. För det är många av er som också bara, men hallå, jag kommer från Skåne och jag säger inte alls så. Nej. Men så säger jag i alla fall. Och många där jag kommer ifrån. Det är det som är charmen med dialekter, vet ni. Olika uttryck till allt, liksom. Jag har inte så mycket att berätta om. Eller prata om. Jag hade fest i helgen. Kan jag berätta? Melina. Hon och jag hade en fest på mina föräldrars arbetsplats. Det låter kanske lite knäppt, men det hade vi. De är egenföretagare, så de har en egen lokal liksom. Och den lokalen har jag och Lina fått låna förr när vi var typ så här 17, 18, 19 och haft fest. Och nu var helt spontant så bara, gud, vi borde ha en ny sån fest. Så vi bjöd in allt gammalt folk som brukade komma på dessa festerna som vi hade förr. Dock var det jättemånga som inte kunde, så det blev en väldigt konstig blandning av människor. Men det blev kul. Väldigt oklar, men rolig fest blev det. Och I am very nöjd med kvällen. Jag har verkligen en känsla av att detta året, 2016, kommer bli grymt. Det är grymt än så länge och det kommer att fortsätta vara det också, tror jag. Hoppas jag. Så, jag tror jag är färdig med att fylla i mina ögonbryn nu. Och nu ska jag göra en grej som jag har börjat göra den senaste tiden. Det är nämligen att jag tar en liten pensel. Detta är Sigmas Pencil Brush i nummer E30. Och den brukar jag ta, och så tar jag lite av den concealern som jag använder den dagen. Så då bara doppar jag den i lite concealer. Och sen så brukar jag städa upp mina ögonbryn lite, för jag är dålig på att fylla i ögonbrynen. Och detta har jag insett är ett perfekt sätt att liksom rätta till mina misstag och göra det jämnt och bra. Så det jag gör är att under ögonbrynet så bara gör jag ett streck så. Och så. Och så gör jag samma sak här. Och sen blandar jag ut det såklart. Och då brukar jag bara använda mitt lillfinger typ. Och trycka lite på detta. Och detta är det som har hjälpt mig att få något så nära on fleek ögonbryn. Jag har inte on fleek ögonbryn, tycker jag inte. Men så nära jag kan komma i alla fall. Och detta tricket har jag hållit på med nu i ett par veckor. Och nu vill jag aldrig sluta. Ser ni nu hur fina kanterna blir liksom? Det ser väldigt städat ut. And I like it. Sådär. Nu är det dags att börja med ögonsminket. Och idag har jag tagit denna paletten ifrån Makeup Revolution. Det är deras Salvation Palette. Och
Den består av dessa skuggorna. Och jag tyckte att de såg ut att passa till denna tröjan idag. Dock vet jag inte varför jag ska matcha just denna tröjan. För denna tröjan ska jag bara visa liksom i min chiquelle. Min chiquelle lookbook, ursäkta. Men vi kör. Jag tar min stora, giganorma Sigma-borste som vanligt. Och sen tänkte jag nog ta den skuggan. Så då tar vi den. Och så blandar jag in den i creasen. Eller globlinjen, det heter så på svenska. Och jag stör mig på att jag inte kommer på någonting att prata om i en storytime-video. Liksom jag har levt ett ganska spännande liv, så jag vet inte varför jag inte kommer på någonting. Överdrivet spännande är det väl inte, men lite spännande grejer har väl ändå hänt liksom. Gud vad mycket färg det där gav. Nu tar jag bara en lite mindre borste från Kix och så tänkte jag lägga lite här av något slag. Jag tror jag tar... osäker. Jag tar bara en matt ljus beige skugga. Nu klär jag det på näsan. Alltså vad fan är det som kör utanför min dörr? Det låter som en traktor typ. Visst gör det? Hör ni den? Det är alltid en massa mystiska ljud i bakgrunden i mina chitchat get ready with me, känner jag. Jag är faktiskt nöjd med skuggan bara sådär. Det känns liksom naturligt. Det blir jättefint ju. Jag tror jag håller där faktiskt. Jag får räcka så. Och sen så har jag faktiskt tagit fram ett par lösögonfransar. Och nu måste jag bara bestämma mig för om jag verkligen orkar sätta på dem eller inte. Fransarna jag har tagit fram är dessa. De är väldigt, väldigt dramatiska. Vi kör. Vi kör. Vi kör. Böjning av fransarna och lite mascara. Det är något sånt här djursjukhuset-program på tv. Och där är en hund som precis fått valpar. How cute. Även om Oscar säger att han inte gillar hundar. I don't care. Jag ska ha en hund. Någon gång. Så, nu använder jag Illegal Definition. Det är en mascara ifrån Maybelline. Whoopsie-dups. Whoopsie-dups. Två mascarafläckar än så länge. Och ja, nu vet jag att jag har mascara på min... På ställen där jag inte ska ha mascara. Men det löser vi sen, när det har torkat. Nu öppnar jag dessa Ardell-fransarna. De är i färgen... De är i nummer 413. Och de ser väldigt dramatiska ut, så jag är lite rädd. Jag behöver klippa dem i alla fall. Det är ett som är säkert. Jag börjar med att ta av den ena här. Hur ska detta gå? De känns så oböjbara. De har jättehård kant. Nu stängdes kameran av. Vi fortsätter. Är denna tillräckligt lång nu, tror ni? Ja. Längden ser bra ut. Det är bara den här kanten jag är orolig för. Men vi provar. Om det misslyckas så skiter vi i dessa fransarna bara. Så då tar vi lite duolim. Titta så mycket jag klippte av. De var jättelånga. Ej, limmet. Kan du torka? Alltså, vad fan! Okej. Det här går inte. Nope. Fuck you, ögonfrans.
Nope, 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 nope. Nope. Vi skippar lösögonfransarna. För... jag hatar dem. Jag hatar dem. Vi avslutar med lite läppstift. Detta är ifrån Gerard Cosmetics. Och det är ett liquid lipstick, eller Hydra Matte Lipstick som det heter. I färgen Ecstasy, vilket är en väldigt lila brun färg som matchar perfekt till denna tröja. Så ja, och jag har ingen läpppenna som passar till denna. Så det gäller att vara väldigt försiktig här nu, känner jag. Och jag är jättedålig på detta, så vi ser hur det går. Jo då. Det gick ju ändå helt okej. Så. Avslutar bara med lite setting spray från Makeup Revolution. Lite. Detta är deras Pro Fix Detta är deras Pro Fix setting spray förresten. Oil control fixing spray. Så det är lite mattifierande, om man säger så. Så där, nu är mitt smink färdigt. Jag tänkte zooma in så ni får se. Och så här blev sminket. Om ni ser någonting kladdigt på det ögat, jag vet inte om ni gör det, men då är det gammalt ögonfranslim som inte torkat än. Men ja. Så här blev sminket helt enkelt. Väldigt... jag vet inte vad jag ska säga. Inte naturligt, nej. Det är knappast naturligt, men... lite annorlunda färger mot vad jag brukar köra på. Och läppstiftet är jag helt kär i. Jag har typ bara använt detta en gång innan. Det här med lite lilaktiga färger är inte riktigt min grej. Men jag tyckte riktigt mycket om det denna gången. Så ja. Så det där var min lilla chitchat get ready with me för denna gången. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den. Alla produkter som jag har använt länkar jag ner i beskrivningen ifall jag hittar dem. Så ja, det var allting för mig idag. Ni får ha det så jättebra, så syns vi snart igen. Hejdå! So you wanna play with magic. Boy, you should know what you're for.